Man kan säga med ganska stor Jag höll ju inte på säkerhet att de med inte kastar teknologi stubbar på liksom. varandra. Nej. Nej men ja men liksom jag höll ju inte på med någon typ av spela väldigt mycket eller något sånt där. Jag hade ju en spelkonsol. Vi hade ju spelkonsoler. Vi var ju väldigt tidiga. Vi hade ju internet säkert en av de första i hela stan liksom, och vi hade ju jättemånga datorer när jag var liten. Jag hade ju flera stycken och vi hade ju serverskåp, vi hade allting hade vi då. Vi hade pappa var väldigt tidig med allt sånt där var det. Så vi hade tid så. Var väl intresserad. Ja. Ja. Ja, så liksom nu kommer jag bort med. ni hade inte alltså tidigt. Och liksom det jag liksom tänkt på liksom det min kusin han spelar ju spel hela tiden. Han spelar ju spel, men det jag klagar över det lite grann, eller klagar över det jag säger är att han liksom kommer över liksom var supervan med liksom iPads och liksom han liksom sitter och spelar på en sån hela tiden. Han var liksom supervan med en sån när liksom 5 år liksom. När jag var 5 år kommer jag knappt ihåg. Kommer jag knappt ihåg någonting. Men jag vet för att det spelar lite spel, men mestadels gjorde jag annat. Det jag minns var spel då, liksom back in the days. Det var ju liksom sån här Mulle Meck och liksom de här Bamse-spelen som man liksom fick med hemglass. Ja. Sitt man upp till sin gamla till farsans gamla 95-dator, så satt man i den så lät den kopiöst liksom av... så bara fick man köra bil liksom. Ja, de där gamla hemglasbilis spelen. Och det var ju liksom först liksom för bara några år sedan som jag insåg att jag inte hade hela spelet. Ja. Utan att jag hade bara en del, för det var ju bara en demo. jag hittade en Mulle Meck bygger båt, tror jag. Och det är ju bara en liten bit liksom. Du kunde hitta Bibeln och liksom, du fick tårta och grejer liksom. Du kunde köra båt och kapsejs och ha dig. Men du kunde inte göra mycket mer än så. Nej. Så jag, liksom, stor del av min barndom har ju varit liksom så här, ett demo. En demo liksom. Undrar hur jag skulle varit annars som person liksom. Vad hade spelat helt. Mattias, för dig då, hade ni internet när du var, vi säger 10 år? Ja, det hade vi, men då det spel som jag höll på med, det var ju typ det som fanns på internet. Det var ju mycket internetspel man spelade faktiskt. I8 så här. Flash. Ja, A8. Ja. Flash. Ja. Flashspel. Flash. Det händer med att spela sånt. Jag tittar på mycket när mina brorsor spelade. Så. Det var typ den åldern. De hade något dinosauriespel. Dungeon Keeper tror jag att de spelade. Tittade jag på. Såg inte mycket av det, men jag såg när de spelade. Men det är sådana där gamla klassiska spel. Ja. Alldeles klart som Dungeon Keeper. Jag fick väldigt konstiga resultat, ska jag säga, när jag googlar på det här. Vad får du upp för något? Flickor. Nej, andra porr. Du kanske är på safe. Hur fick du upp det som? Har du stängt av så här, vad heter det? Jag får upp Dungeon Keeper. Safe filter. Jag är fullt liksom blandat liksom. Tror jag. Vänta, vad är det för filter? Vad fan är det att snacka om? Men det finns ju sånt där anti grej. Ja, safe search heter det. Ja, safe search. Nej, jag har inte något sånt. Jag vet inte, jag kör på Mozilla Firefox. Jag kör på Chrome. Så. Jag får bara upp. Vi får se allt. Jag får bara upp keeper upp. Hur kom vi från DLC till Dungeon Keeper? Jag tänkte vi kanske ska hålla oss. Dina bröder som tittade på... Jag fick upp Sargeras. Ja. Eller, ja. Jag pratade ett... Ja, en... Eller man vet inte riktigt hur man ser ut, vet man ju inte riktigt hur det finns. Eftersom man inte har... Ja. Från exklusiva titlar till den gamla goda tiden. Eller goda team.
en... Ja, för dina brorsor som är typ 30 och... Ja. Ja, de är ganska gamla faktiskt. Ja, så liksom... För dem, ja. Gamla godhet inte dem. Vi spelar ju fan vanliga Halo. Hade vi ju sånt. Ja. Jag spelar lite Mario Kart Double Dash med min brorsa. Spelar vi typ... Satt jag bak och kastade grejer. Det låter som det är dags för ämnesbyte. Eller ska vi ta typ en liten... Oämnesbyte. Ja. Ska vi ta en typ en liten break däremellan kanske? Ja, vi gör det. Jag vill bara gå och hämta mer vatten. Ja. Jag vill hämta vatten och pissa och allt möjligt. Pissa vatten. Ja, vi kan ta en liten break där. Mm. Ja. BRB. Så, nu kan vi fortsätta. Ja. Okay. Så, vars var vi någonstans i konversationen? Ämnet vi är på nu är DLC. DLC. Mm. Ja. Var det någon speciellt DLC som vi höll på att snacka om, eller? Nej, det kan vara något DLC. Nej, som ni tycker om, eller vad ni tycker om DLC. Vi har inte börjat med det ämnet än. Va? Nej, vi har inte börjat. Nej, men vi var väl på väg till den, kanske. Ja, vi har börjat. Har vi börjat? Ja, nu, vad ska vi säga då? Ja, jag kan då säga att det finns dock DLC som jag längtar till. Det är ju typ... ett nytt campaign DLC till GTA 5. Vad kommer det kosta då? Jag har ingen aning. Men kanske jag typ... Säga, Mattias, jag kan ju säga att jag sitter och väntar till GTA 5. Till datorn. Mm. Du sitter väl på DLC. Ja. När kommer DLC ut då? Jag har ingen aning. Jag vet inte ens när det känns ska... Det känns som att du inte håller koll på någonting. Det känns som att du inte håller koll på att det kanske kan komma ut. Jag har hört om att det kommer ut, men med tanke på att jag inte haft någon konsol så är inte... Jag har ingen konsol, så bryr jag mig inte. Med tanke på att jag kommer säkert vända ett år till på att jävla... DLC till GTA 5 på datorn som ska komma ut också. Helvete, Mattias. Ja. Så det. GTA 5 kom ut i datorn nu i januari 27 och sånt där, tror jag. Ja. Förstår vad? Jag är ju. Jag väntar ändå på DLC:n. Mm. Speciellt på Haste. Haste? Vad är det för något? Ja. Ja, men du vet, så här stort rån. Man kan råna någon bank eller något annat. Okej. Kulerare. Okej, det förstår jag. Mm. Haste är det amerikanska ordet. Ja, det är det. Ja. Men... jag vet inte, jag är egentligen ingen DLC-människa. Train haste, till exempel. Mm. Ja, men jag har ju DLC... Jag har ju väldigt DLC till de här Black Ops zombiebanor har jag väl... Det är DLC-banan kan man väl säga. Jag har ju Mario Kart DLC:n också som jag tycker faktiskt... Det var väl ändå värt pengarna. Jag tror jag betalade 120... Nej, jag tror inte det var så. Fyll i med. Jag tror det var typ 11 euro. Nej men... Du betalar inte euro, du betalar ju kronor. Nej, det vet jag. Josef lever. Men jag vill bara känna till... I ett annat universum där Sverige röstade för euro. Det är typ 100 spänn. Ja. 100 någonting betalar i alla fall. Ja. Visst är det bara ena som kommer ut? Visst betalar man för båda? Ja, man betalar för båda. En euro är 9,5. Det är bara ena som kommer ut, va? Ja. Mm. Det tycker jag var värt det. Man fick ju med nya karaktärerna, nya banorna. Banorna var faktiskt... Det var faktiskt...
En av de roligaste banorna har jag där. Mm. Det är faktiskt en väldigt bra bana här. Tycker jag värt det. Det är sådana här fina DLCs. Men jag har ju liksom... Jag har ju Skyrim också, där har jag liksom alla DLCs. Jag har inte kommit så mycket in i spelet än, så jag vet inte ens vad de DLCerna gör. Men jag får möta in någonting med åkna annat, särskilt med Dragon Ball och med Dragon Ball på något annat ställe. Och jag köpte ju... vad heter det? Jag köpte ju... På Steam köpte jag... Fallout New Vegas. Du köpte med DLC:erna också. Jag vet inte om det var värt det ändå inte, för jag har ingen aning ändå vad DLC:erna gör. Jag antar man får, ja, men vissa DLC:er kommer det bara med nya grejer i, och andra DLC så kan det ju komma med en helt ny campaign. Mm. Undrar vad det här för DLC då? Va? Undrar man ska kalla det för DLC då? Ja, men jag tänkte typ GTA... Ja, jag förstår. ...fyra... Lost and Damned, och så... Var det GTA 4... Fan, vad heter det? Ball of Gay Tony. Mm. Men... vad har ni för åsikt på DLC då? Ja, de är ju bra. Snålt. Snålt? Mm. Jag menar de är snålt. De kunde ju gett oss det från första början. Ja, istället för att vi måste betala för det. Ja, lite grann. Så kan det vara. De kanske inte utvecklade till första början. Men de har ju planerat i alla fall. Ja, kom. Ja. Så jag tycker ju då att de kan ju i sådana fall ta och lägga till det priset och så göra det till free content. Så man inte måste köpa det. Mm. Jag blir less när man spelar ett spel. Och så exempel Need for Speed Most Wanted, det här senaste Most Wanted som de släppte. Det exempel har ju kommit en massa DLCs till. Jag blir less för man måste köpa DLCerna för att kunna komma vid, liksom kunna låsa upp andra grejer och så här i spelet och kunna klara av alla grejer i spelet. Det är så jävla snålt så intressant liksom. Mm, det kan jag förstå. Mm. För då exempel kan jag inte åka överallt heller. Jag måste liksom hålla mig på mitt område. Sug. Mm. Jag gillar inte typ DLC som är typ i... Burnout Paradise. Typ, där har man ju jag tycker inte om Burnout-spelen överhuvudtaget. Så. Jo, jag tycker de är roliga. Jag har ju Burnout Revenge och Paradise. Jag tycker de är roliga. Men jag gillar inte DLC-en i dem. Det är typ... nya bilar som går typ 100 spänn för typ en bil till och så här. De har liksom så här små DLC-pack, de har liksom inte bilpack. De har liksom, man köper en bil i taget, man. Det gillar jag inte alls. Jag vet inte. Men vad sa du nu igen? vad jag sa? Jag sa att jag gillar inte en DLC i Burnout Paradise för att de säljer bilarna en och en. Mm. Så som betalar typ jävligt för att köpa en bil, så om man vill ha typ ändå 10 bilar. Det finns typ totalt, det finns typ 75-65 bilar i hela spelet, det vanliga. Och typ om du vill ha en bilteam måste betala, jag vet inte vad priset var, men... För alltså, en riktiga bil, pengar. Ja, riktiga pengar. DLC betalar man ju riktiga pengar. Ju ännu mer snåligt. Det kostar ju inte ens dom att liksom... Det är snålt. Helvete. Ja. Och så säljer de en och en, så det blir typ... Du vill ha typ 10 nya bilar till, eller? Det kostar jävel då. Mattias, du då? Mm. Diskutera med oss. Du hade ju... Du väntade ju på en del serier du ju. Ja. Komma ut. Fast det är typ mera nästan explosionspaket som jag egentligen väntar på till GTA. Mm, det är väl mer som typ en expansion, vi ser det väl? Ja. Det verkar vara mycket content. Jag vet inte vad jag säger. Det som skulle vara roligt är ju att om man skulle kunna få en sån expansionspaket så att man kan åka till andra städer också istället för att vara i en och samma. Mm, det finns ju typ Skyrim.
i deras typ DLC expansionsgrej som jag vet inte vad det är. då kan du åka till en ny del kan du göra då. Mm. Och där liksom finns det nya grejer, nya quester och sånt där. Det är som ett liksom med mod. Ja. Eller det finns mod som gör så. Jag vet inte vad jag snackar om förresten. Det är som ett DLC. Ja. Eller det är som ett expansion. Och är det liksom så mycket som kommer med då eller? Jag vet inte hur stort är det där då? Packet som du har. Det som jag har. Ja, nej, ja, det som ska komma ut. Hur stort är det packet? Men jag har inte sagt någonting om att det ska komma ut. Jag vill hoppas bara på att det ska komma ut. Ja, det ska du vet inte om det ska komma ut eller inte? Nej. Har de snackat någonting om det då? Nej, men jag tror nog att de skulle kunna göra någonting sånt eftersom att de gjorde det till GTA 4. Mm. Okej. Okay. Så du hoppas på att de ska komma ut med ett DLC-paket till GTA 5? Ja. Okej. Okay. Fast de har en massa med DLC-paket, men det är ju bara vapen och sånt där. Ja. Mm. Det ska ju komma en DLC till Smash Bros också. Som lägg till Mewtwo. Men det är det enda som ska komma. Måste man betala det också? Ja. I det länder som Nintendo Club finns, då kan man få, om man har båda versionerna så kan man få det gratis. Men om man inte bor i de regionerna eller inte har båda versionerna så måste man. Båda versionerna så liksom. Jag vet för inte vad Wii och för Wii U eller? Ja, för 3DS och Wii U. Jaha. Det är ju ännu mer snålt. Alltså det är så jävla snålt den här världen. Ja men vänta, YouTube tänkte man med i spel och nu tar de pengar för det. Nej, de hade inte med den va? Han var riktigt, riktigt sent till lag, typ. Ja, och så kom han inte med i spelet. Jag tycker inte de ska ta lägga till honom i spelet, för han var ju med i förra. Förra menar jag. Och jag tycker de ska börja ta och lägga till liksom nya karaktärer. Jo, men tydligen är Mewtwo en fan-favorit, så det är väl därför. Ser du, jag var fan-fancy karriärer från Crusader Chronicles vi har. En ny Yuki, är de heter. Glöm bort deras namn. Jag vill dö här. Personligen tycker jag inte om Mewtwo. Jag har aldrig spelat. Jag spelade aldrig. Han var inte i början. De här som man fick i början var ni ju inte väl. Det sa ni inte. Vad säger du? Han var ju inte i början, visst var ni inte det. Nej. Jag tror att de håller på fortfarande. Det betyder att man måste låsa upp han då. Visst? Nej, men alltså jag tror att man kommer få han när man har köpt. Ja, men det är inte det jag menar gamla. Ja, då var han låst karaktär. Ja, han var låst karaktär, ja. Ja. Då kunde inte jag liksom jag ska säga. Jag hade inte låst upp honom, det hade inte jag gjort. Mm. Ja, så kan det vara ibland. Men jag bryr mig inte så jättemycket om YouTube, för jag vet ju redan hur. Som sagt, jag själv hade föredragit en helt ny karaktär. Mm. Men det är ju bara snålhet liksom, som de gör så. du säger att det är snålhet. Vad är det annars då? Alltså liksom, det är ju enkelt att häva in honom i ett spel. Nej, Carl, du tror Men i princip, nej, de behöver inte göra någon. De har ju exakt samma attacker på gubben. Carl, de gör dem de helt från början. Alla karaktärer. Ja, men Josef, det är japaner. De påstår en sak och gör en annan. De liksom är. De gör ju liksom det är egentligen copy-paste. Nej, nu tänker du på ryssar. Nej, de gör ju inte det. Jo, men Josef, de har en modell på honom redan. De har redan hans attacker. De har redan liksom
alltså... egentligen grunden. Allt de behöver göra är liksom att uppgradera hans gubbe, liksom göra förfina honom. De gör ju inte så. Nej, men hur gör de då, Josef? Du som verkar kunna allt då? De byggde dem från början. Hur vet du det? De har ju sagt det. Ja, men... varför de säger det så betyder det inte allt sanning. Och det betyder ju också hur mycket från början gör de. Ja, men de har ju ingen fortfarande karaktär. Jag kan ju nästan lova att de sätter sig inte med papper och penna och börjar skissa upp idéer på hur han ska se ut. Nej, utan men de har ju ut på ett sätt. Vilket han har gjort alltså, det senaste. Det är ju spelsätt som ändrar och hur han kanske tweakar, och så tweakar rörelserna som passar in. Ja, det är exakt. De har ju bara copy-pastat och så förfinat gubben. Det är ju exakt det de har gjort. Det är exakt det alla Super Smash Bros-spelen har hänt. Nej. Allt är copy-paste från första början. Med tanke på att det är ingenting, Josef, som är speciellt originellt med de här spelen. Det är ju liksom, allt de har gjort, det har tagit samma gubbar och häftat in dem i samma spel och samma miljö. Och där så låter de slåss mot samma gubbar. För de har väl samma attacker i alla spelen, va? Inte riktigt. Ja, men de flesta har väl samma attacker. Nej. För när jag satt och spelade hos dig, ja, så hade Mario väldigt samma attacker, tyckte jag, exempel. Och Link hade väldigt samma attacker också där. Jo. Men, ja. Och DK hade ju exakt samma attacker. Du tänkte som förra spelen. Ja, men liksom alla karaktärer från förra spelen har ju samma attacker. De har ju inte förändrat de grejerna. Så de gubbarna de har lagt till extra, rent, exempel Mega Man. Visuellt så är de ju inte ändrade. Men nej, visuellt och attackerna är ju inte ändrade heller. Det är ju inte den svåra delen heller. Att förändra de visuellt och attackerna? Vad är det de kan förändra då, Josef? Om inte attacker och visuellt? Hur mycket skada de gör? Men det är ju bara en mätare det är bara, som de har du, ökat du minska. Ja, det är ju liksom nerf och buffa. Det är liksom som alla andra spel. Ja, det är ju heller inget svårt heller. Du måste ju passa in där då. Ja, men det måste ju i alla andra spel också. Det är som i Final Fantasy, du har ju typ attacker som du fått nya hela tiden och gamla och allting sånt där. Och allting ska ju förbättras och anpassas eftersom spelet och eftersom du går vidare. Det är precis som alla andra spel. Ja. Men alltså, kollar man på de här spelen oftast så är det väldigt samma saker. Exempel i Mario Kart så har de exempelvis, då har de ju till och med de gamla banorna med. Exempel i det nya Mario Kart så har de ju gamla banor från Wii. Jo, men exempel. De har ju ändrat det ganska mycket också. Ja, utseendemässigt har de lagt till och tagit bort grejer för att det ska se bättre. Ja, men då får du ju enklare om du gör på det viset. Det är ju i princip samma bana. Ja. Med tanke på att det är ju inte nya banor som de har ju lagt till. De har lagt till nya och så har de lagt till gamla banor. Och så har de tweakat de gamla banorna som ska fungera bättre och se bättre ut. Okej, hur dyrt kommer det här vara då? Dyrt. DLC. Ja, hur dyrt kommer DLC? Din gubbe. Ja. Det är samma sak som Burnout. Jag hatar att man behöver köpa en bil i taget. Nej, men det kommer vara en karaktär. Ja, och hur dyrt kommer det vara? Jag tror inte det kommer vara så dyrt. Ja, det måste typ kosta en 20. Herregud. För vi fick ju för 120 kronor tror jag var. Då fick vi två stycken DLCs från Mario Kart. Det skulle kosta 70 kronor styck annars, ska jag. Så det kommer inte vara så dyrt, visst? Kan det inte vara? Nej, ja, det känns inte som det. Men de skulle väl ha in YouTube i spelet, hade jag för mig. Ja, kanske inte i början, tänkte de inte. Nej. Tänkte de inte det? Nej. Uh-huh. Varför då? Jag vet inte. De känner att de inte behöver det. Mm. Sen typ... Sen ångrar de sig och gjorde DLC på det, eller vad då? Nej, att det varit så sent i utvecklingsstadiet, så... Ja, men då tänkte de här in det idag. Jag förstår vad du menar med det. Var det sent i utvecklingsstadiet och jobbat det? Och så bara, nej, vi gör ett DLC av det, eller vad då? Så okej, okay, så här fattar jag det som. De skulle ha med i spelet, inte från början. Nej, men tyst! Låt mig prata. Ja, okej. Okay. Käft! Kolla här. De skulle ha med i spelet. Men det var för sent för dem att göra färdigt gubben. Så då valde de att göra om det till släppa spelet och göra en DLC på den istället.
Typ. Så han skulle, vara med i spelet. Det är det du säger. En om de kom alltså, på det för sent eller inte så är det så samma. Men han skulle vara med. Det tar tid att göra de här karaktärerna. En var Paul Sey. Ja men kolla här. Du sa ju nyss att han tänkte vara med i spelet. Men han har varit försenad. Det var därför de inte och släppte de spel och inte hade med han. Så de tänkte ha med han i spelet ändå. Visst? Va? De tänkte ha med han i spelet. Tänkte du... de ha med han i spelet? Så det är just svara mig. Jag förstår inte. Nej men kolla här. En DLC släpper ju typ efteråt. Och gör någonting efteråt gör det ju. Som sen lägger till i spelet. Yes. Men så som jag fattar det som Jose säger, det är att om han inte gör färdigt med Mewtwo, eller vad det vilken det var Mewtwo, för om han inte gör färdigt han, så då släppte de han som en DLC istället och sen ska de ta betalt för han när han skulle ändå vara med i spelet. Men som jag förstod på Jose så var det väl att han inte skulle vara med från första början. Mm. Ja, nej men det var just, jag förstod att han sa så här, de tänkte inte vara med i första början men senare i processen när de höll på med spelet då tänkte de ha med han men de vart inte färdiga med han. Nej alltså men, så kunde de inte släppa och så som släppte spelet utan han och tänkte ha med och då körde de med han i DLC istället. Då valde de att ta betalt för han då. Ja men det var inte riktigt så jag menar. Det var ju så jag uppfattade det som. Ja men Så de tänkte inte alls ha med han. Ja. Och sen så valde de att vi gör en DLC på han på Mewtwo så du kan släppa han. Ja. Tjäna lite pengar. Okej, och så då gör de det då. Ja. Eller vadå? Alltså när de väljer vilka karaktärer ska vara kvar i spel och vilka som ska lägga till så ger de det ganska mycket kraft. Jaha, okej. Så jag vet inte hela backstorm där men typ ja sen svarar jag detta på botten lite där. Ja, vi snackar om det här då. Ja, DLC en gubbens DLCs till C1 med en gubbe. Ja, jag vet inte riktigt var det stod. Jag vet inte var det stod. Men det var någon intervju med Sakurai som sa att processen med det där med karaktären var ganska stressigt. Och att han tyckte att han brydde sig om alla karaktärerna som var i spelet. Okej. Och så det, att Mewtwo var en DLC var för att... Kan de inte ta med allihopa då? Göra flera stycken? Göra ett DLC på allt det? Göra flera karaktärer än en? Nej, jag tror att Sakurai sa så här att det skulle bara vara en... Bara Mewtwo som skulle vara... Anton, ja, men... kontroll C och kontroll V knapparna har gått sönder på deras tangentbord från kopp. Nej men jag hade om jag ska efter Super Smash Bros så skulle jag inte betala bara för Mewtwo. För jag gillar inte det här att man köper bara en gubbe eller beror på hur mycket kan kosta. Ja. Det beror på priset här då. Ska köra. Men jag tyckte när till exempel Burnout, jag tyckte deras bilar var för dyra för att kunna köpa en bil idag. Men jag skulle gärna kunna tänka mig typ om det finns typ ett pack på kanske fem gubbar. Ja, eller typ kan... som Sims pack. Sims kan ju bli löjligt mycket. Ja, men jag förstår ju vad du menar här. Ja, som Sims. Mattias, mer typ att man kommer ut med typ en extra bana. Man får typ en till bana så får man typ ett par gubbar. Något sånt där. Typ som man kommer upp med, vi säger att man kommer upp med kanske Mewtwo och så får man en Pokémon-bana till exempel. Förstår du? Ja. Och man kommer ut med kanske mer än Mewtwo också, en annan också. Jag vet inte om de kommer göra mer.
Det lät nej, men, nej, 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 jag säger bara liksom ja. Vad jag tycker. För jag, ja. Det hade varit någonting jag skulle köpa. Det var liksom det hade någonting varit någonting att betala för, tycker jag. Jag tycker ja. Jag vet att så jag vet så är det bara med YouTube. Men ja, typ det. Det är den här lilla, vi säger det. Lilla? Är den här lilla eller den stora? Det finns ju Mewtwo. Det är Mewtwo. Mew. Okej. Okay. Den stora, som du säger. Den andra heter vad? Mew. Den finns redan som Pokéboll. Mew. Precis. Det är så han låter när han åker förbi. Jo. Mew. Jo. Ja. Men sån här DLC då, Anton, du vet ju Halo. De hade ju egentligen tänkt att Halo 3 ODST skulle ju vara en DLC till 3. Just det. Mm. Men det kom ju ut som ett helt spel istället. Ja. Hur tycker de sådana där då, att de egentligen planerar att det ska vara som en DLC, men de uppgraderar till ett helt spel istället. Det tycker jag ändå var ganska snyggt gjort ändå. Alltså eller ganska smart gjort just för den där. För det vart faktiskt, det vart ju bra gjort vart också vart det ju. Ja. För du har ju den där delen där. Det är ju ett mer stealthigt spel och de är, och vad ska man säga? Han är mer försiktig eftersom att han inte är lika OP som Master Chief. Mm, precis så. Han är mer försiktig och allt sånt där. Det är faktiskt, och det var bra. Det var liksom, jag vet inte riktigt hur det hade blivit om det hade blivit en DLC. Det hade liksom bara varit fler banor och sånt där, tror jag väl. För nu fick vi en story om de här Seals, eller jag vet inte Seals, vad är de heter de där gubbarna? ODST heter de. Ja, ODST-soldaterna fick vi typ en story bakom, och man fick ha en story där och sådär, köra igen den kampanjen som var faktiskt ganska bra. Och man fick, och det vart ett lite annat spelsätt också vart det ju. Mm. Det vart bra tycker jag. Ja. Något sånt där till skulle jag då kunna vilja ha. Mm. Det blir nästan som ett nytt, det blir som ett nytt spel blev ju det. Ja. Det vart ju som en liten, vet ni, en side story, en spin-off på det. Vart det som. Free to play eller och slash pay to win. Ja, vi kan börja med free to play. Ja, jag har inte gratis att spela. Vad säger du? Ja, man måste mata mig för att jag ska kunna spela. Alltså. Nej, men fortsätt du bara. Jag behöver inte tänka på den längre. Jag bara säger något. Ja. Gratis spel är ju alltid roligt. Men... gratis spel brukar oftast vara bega och sånt där brukar hända. Eller du menar, eller vänta, menar du typ sån här gratis spel som man ändå får betala för? LOL. Det är bland annat. LOL är ju, ja, typ ett sånt. Man behöver ju inte betala för att spela. Nej, men det är typ så här Orchage som jag spelar, det är ett MMO, och det liksom, det är ju så här att du har ju så här, alltså free en to viss, play. Ja. Free to play, då behöver du inte sätta in några pengar för att kunna börja spela. Nej, du kan bara ladda ner och spela på en gång. Ja, precis, det är free to play. Ja. Men free to play har ju alltid en hake. De har ju alltid en hake att, ja, de har någon typ av store som säljer grejer. Och i det spelet har man någon typ av worker, och så här, man har någon så här arbetstid. Och till slut så tar ju den slut. Och så tar den slut för den laddar upp. Och då kan man liksom betala för att få mer sånt där. Det är typiskt en grej. Och jag gillar inte alls, jag hatar sånt. Så jag gillar mer spel som man betalar för på en gång och få sig spel som, vad heter det, inte Diablo, vad är det jag säger? Det är ett MMO, det är berömt 2 när ni ska komma ut. Vad sa du att det var för något?
du låger, vänta, det heter nu har jag glömt bort vad det het. Men vad heter det igen? Guild Wars 2. Aha. Nyss. Ja, det var typ nyss. Nu måste jag kolla innan jag tar uttala mig vidare, men det känns som att du är helt ute och cyklar. Ja. Två år sedan kom du ut sen. Ja, det är ju nyss för mig, hör du. Ja. Ja, ja. Ja, ja, kör på. Ja, och det är ju... Jag gillar ju sådana spel på en gång. Eller sådana spel är ju mer att man får... Du får ju mer kontakt... Du köper ju på en gång. Men du får mer, mer liksom... Vad ska jag säga, grejer eller... Ja, precis. Det, blir... det har ju tendens att bli lite samma spel i latin som på det sagt då. Som Mario. Vadå, vad menar du med det? De här... Vad heter de? Typ som LOL och... MMO. Ja, MMO. Fast LOL är ju ett MOBA. Ja, MOBA. Jag tänkte, jag kommer inte på vad det hette så. Jag kan säga det, free to play, de blir samma hela tiden. Alla MMO och sådana här, de blir samma. Ja. Ja. De har det tråkiga och sen så har de bara så förstoppning ingenting. Så bara, eller så. De är inte som är bra. De är, ja. Jag gillar mer de här som man betalar för i alla fall. Jag vet inte, vad tycker ni? Ärligt talat så... Det är mer den typen av spel som man måste betala för att kunna spela. Jag tänkte på några andra free to play försöker komma på. Jag brukar spela något som heter 12 Sky för länge sedan. Mm. Hur gjorde man på det då? Va? Vad gjorde man på det? Ja, det var ju så här RPG-spel. Mm. Man skulle bara ut... Ja, just det. Jag tror att du skulle spela det. Ja, man skulle göra några små uppdrag åt några. Sen ut och slakta, gå upp i level. Mm. Och sen vidare till lite olika världar också. Mm. Vad tyckte du om det då? Ja, det var ju riktigt roligt. Men jag har bara inte tagit med lust att ladda ner det igen. Ja, men en del i sådana här free to play kan faktiskt vara ganska roliga. Alltså, man har ju det här gratis grejer man kan spela, man kan göra de här som är gratis. Mm. Det kan ju vara väldigt roligt att göra de här själva grejerna. Och sen så för att... Och sen så finns det liksom en del saker som man måste betala för att komma vidare. Men ja. Det brukar, ja. Jag vet inte vad jag ska säga. Har ni någonting att tillägga? Ja, det tar alltså. Ah, det var ju det ämne Carl kom på. Som han föreslog. Jag? Ja, det var du som föreslog det. Vad är min namn? Jag tror att du skickar över sms eller någonting. Som exempel kanske. Men det är alltså liksom så här, pay to play spelen är ganska få nu för tiden. Det är väl precis bara WoW som är ett av de större sån här pay to play spel som fortfarande finns kvar. Alltså det är många spel som har försökt liksom med det där och liksom inte lyckats. Jag vet att, vad heter det, var det Warcraft Online tror jag kostade pengar ett tag och så här. Final Fantasy kostade också. Du tänkte månadskostnaden ut på dem. Mm. Pay to play. Spela. Betala för att spela liksom. Oh. Anton. Ja. Men vad heter det igen? Det här spelsmännen, det var ju inte det. Det är att man betalar. Man betalar bara. Jag gillar inte de här pay to play, gillar inte jag. Jag har ju Final Fantasy är ju sån. Man kan kalla det mer som subscription. Mm, ja sånt. Såna gillar inte... Det kan bli för dyra tycker jag, för ett spel. Mm. Kostar en hel del. WoW kostar ju 125 spänn i månaden och det är ju liksom... Det är mycket pengar ändå liksom. Med tanke på att de flesta som spelar är ju liksom ungdomar. Liksom
de har ju inte så jävla mycket pengar alltid. Mm. Mm. Precis. Men medans, jag vet inte vad den där genren heter som när man tar och kan köpa grejer i spelet. Mm, det, men det, det är ju sån här free to play. Ja, det är free to play. Det är free to play, för ofta, ja. Och alla har sån här typ av olika betalningsmetoder som man köper, ja, spelet, ja, för att få extra. Ja, men det, det har ju funnits liksom hela tiden. Jag minns förr i tiden när man spelade liksom Tribal Wars exempel och sådana. Jag vet. Då kunde man ju köpa sig extra grejer för att liksom ta och skynda på liksom de här grejerna. Och då, då liksom var det inte alltid liksom. Jag gjorde i alla fall inte det, men jag kan säkert föreställa mig att det var många andra som betalade liksom för att liksom skynda på det där och så här. Men, ja, men ja, ja, det är sånt. Det jag gillar inte sådana spel. Jag vet, det har alltid funnits. Men det är, vad är skillnad mellan det och poker i princip? Du kan ju spela poker gratis som du vill, men vissa, många spelar ju pengar. Ja. Ja, ja, men det egentligen inte men finns någon helst anledning att spela för pengar. Mm. Men det finns ju också sådana här spel som är sådär, men du måste ju nästan betala för att nästan kunna typ komma vidare. För grejerna tar så typ lång tid och sådana här grejer liksom. Förstår du? Att ja, det blir man, du kommer in i spelet, så i slutet måste du nästan typ betala för att komma typ vidare. Förstår du vad jag menar? Mm. Och jag gillar inte det, för att man måste betala för nästan en del grejer. Och jag gillar inte den funktionen. Jag får mig nästan att tänka på så här när man sitter och spelar, och så när man ska något typ vidare någonstans, då måste man byta skiva. Fast det är lite skillnad. Tänk på att oftast när du måste byta skiva så har du oftast spelet sen förut. Ja. Då har jag andra skivan också. Det tycker jag ändå är ganska jobbigt. Jo, men byta skiva. Ja. Jag förstår ju varför man måste byta skiva. Man vet ju hur sålde det. Det är Final Fantasy, det är ju på fyra skivor så. Liksom. Du byter ju skiva så här, ibland. Så här, det händer ju att du byter skiva. Men det är ju när du är långt in i spelet ju. Du måste byta skiva för att den delen av spelet är över. Jag kan säga att jag inte haft så där jättemycket kontakt med de här spelarna faktiskt. Alltså, det är mest online-spel som är de här att du betalar i en online-butik och betalar liksom som du gör, och liksom det går bättre och sånt där grejs. Jag spelar ju inte oftast online-spel heller. Mm. Du spelar på Minecraft så. Ja, jag testade World of Tanks en liten stund. Oh, ja. Okej. Ja. Men, ja. För men jag skulle hellre kunna betala ett spel så här på en gång, och så får du spelet, alltså ingen månadskostnad, snackar vi nu, snackar bara om att betala spel en gång, och så har du spelet och så kör du spelet liksom, och liksom du har så här butik med extra content, alltså du har extra grejer i butiken, men du har inga typ av så här, du har så här arbetstimmar på din gubbe som du måste, och sen så när det där är slut kan du inte göra något mer, inte mina något mer till exempel, och liksom sånt får jag inte ha. Ja, det hamnar lite på Skinnerbox sak typ, få folk i princip beroende av det där. Men det är ju för att man ska liksom ha dem kvar i spelet. Ja. För att spelar de liksom hela spelet direkt som hela tiden liksom, så blir de less. Så blir de ju less, precis. Ja. Då kommer de ju liksom sluta ta och spela det. Mm. Och det är ju Skinnerbox-principen. Ja. Men jag förstår ju ändå att många sätt är såhär free to play, för om någon typ har ut spel och man köper spel, kanske inte alla. Free to play kan ju alla bara ladda ner och testa det ju. Ja. Annars måste jag att någon köper det såhär. Det kan jag förstå vissa gör. Jag tror alla typ såna här små titlar som typ Arcane Age, jag vet inte hette. Arc Age, som jag körde. Jag tror inte typ en sån att många skulle liksom köpa det spel och bara spela på en gång liksom. Finns det sådana spel? Finns det ju. Okej. Okay. Har vi... Tycker vi att vi kan lämna då? Det är det nästa. Okej, nästa ämne är Story vs. Gameplay. Du får säga det igen, jag nyss.
Okej, nästa ämne är story versus gameplay. Förlåt, Jonas. Säg det igen. Vad säger du? Vi ska köra story versus games. Ja, okay. gameplay. Ja, om du tar skriv ner lite historia, så tar jag lite games och slänger dem på dig. Kommer vi se vilka som är ondast. Jag tror en bok gör ganska ont att bli slängd på. Nej, du får papper här att skriva på. Får ingen bok här. Så kan jag bara skära med papper. Va? Okay. Mm. Va? Nu börjar vi mörk här. Men story versus gameplay. Papercut. Vad tycker ni är viktigare? En story i spel eller gameplay av spelet? Vad är det för spel? Spelar man ett hack and slash-spel exempel, så kanske storyn är lite viktigare än vad gameplayet är, med tanke på att det är ganska samma gameplay ändå liksom. Mm. Ja, men vad hade storyn utan grejer? Men generellt så tycker jag alltid gameplay går alltid före, alltid. Eller jag vet inte vad jag säger nu, men du sa att jag säger alltså gameplay tycker jag egentligen allt. Man ska ha bra gameplay i spelet. För egentligen det du gör, du spelar egentligen spelet, det gör du egentligen. Ja. Det är det du håller på med. Ja, fast hur mycket gameplay kan du om LoL egentligen, Anton? Hur mycket story kan jag om det? Ja. Ja, det var det jag menar, förlåt. Hur mycket story kan du om LoL, Anton? Ja, inte. Jag kan lite om gubbarna och liksom Summer Rift och alltså när jag kollar världen som mig. Kan jag ju om en del. Men LoL är ju ett sånt spel tycker jag ändå. Som är ett gameplay-spel. Ja, det är det ju. Något. Mm. Alla gånger. Men ändå sitter du och spelar det ganska ofta. Exempel GTA tycker jag är ett väldigt så här. Där är det ju viktigt att ha en bra story. För annars så kommer ju folk zona ut liksom från spelet bara och göra någonting annat. Det men ändå, jag spelar aldrig GTA efter storyn. Jag bara springer runt och skjuter bilar. Ja, jag tycker GTA stories är jätteroliga att spela. För de är liksom ganska så här. Jag tycker de är roliga. Mm. Men jag spelar mycket RPG-spel och det är story där. Det är story. Ja, det är storytungt. Ja, det är väldigt storytungt. Och de måste ha en bra story, känner jag. Där är storyn väldigt viktig för jag skulle kunna gilla att spela spelet. För jag sitter inte och grindar med gubbar och sitter och gör sånt där och liksom ha en dålig och ha ingen bra story i spelet som jag vill liksom följa och fortsätta spela. Mm. Vill jag inte ha. men det blir blandat är det också. Det blir från spel till spel. För RPG-spel kan ju ändå se ganska likt ut. För du kan ju ofta ha de här som Final Fantasy 4, 5, 6, de är ju ganska lik. De är ju liksom och 1 och 2 var ju också ganska lik. De var ju liksom, men i storymässigt var de olika. Det var det som liksom det som skiljer mot, men i spelmässigt är de ju samma. Och då har de här vad heter det? Eller ja, du känner igen det. Men du har ju de här min tur din tur som jag kallar det för turbaserat. Och många spel kan se ut så här att de är turbaserade på det viset och ser likadana ut. Och om de inte har bra story. Fantasy-spelen väldigt många cutscenes. Har fått för alltså, det är många så här, liksom videos. Nu tänker du på den kanske som nyare. Har ju det mycket, mycket mer. Alltså, jag tror det är 4-6 cutscenes i Final Fantasy 9 liksom. Det är noll i Final Fantasy 4, 5, 6, 1, 2 är det ju noll cutscenes är det ju. För det är ju spel som kom till. Det är ju gamla, gamla spel. Är det ju det? Mm. Och då hade man ju inte sån teknologi och liksom i Final Fantasy 9 där hade de liksom ingen pratat i det. För de kunde inte liksom animera liksom munnarna med själva med när någon pratade liksom. Så ingen liksom pratade med cutscenesna liksom. Och de cutscenesna var liksom det är typ 6 stycken i hela spelet liksom. Mm. Det är ingenting. Alltså saken med dem är
att de skulle bara driva storyn lite framåt. Mm. Det är ju det, för det är ju väldigt fina cutscenes också. Mm, det kan jag tänka mig. För de hade säkert kunnat lagt ner en del tid på den. För att, ja, det är inte så många. Mm. Om vi tar en annan kontrast, Super Mario Bros har ju inte en... Den har en story, men den är minimal. Mm. Ja, det är ju storynas stories, så att säga. Men Super Mario Bros, det är inte Super Smash Bros, så kan det ju vara. Nej. Nej, okej, okay, Super jag måste Smash Bros hade ju en story mode. Jag vet, men ja. Det är nu en, vad heter de, en... Man sätter ihop... Se här, det är en crossover, heter det? Ja. Det är en crossover. Det var inte det jag tänkte prata om. Nej. Jag tänkte prata om Super Mario Bros. Ja, fortsätt. Man börjar ju med att man sätter världen lite åt höger åt skärmen och man ska springa höger. Det är typ det. Och så sen får man reda efter på fjärde banan att man ska att den prinsessa man rädda. Okej, vänta. Man, okej, du vet att du ska fortsätta. Vänta, vad sa du? Du sa att man ska fortsätta och sen ska man rädda en prinsessa. Vad är det, menar du? Är det det du säger att allting är storyn? Man börjar med att man sätts i banan lite vänster om skärmen och sen ska man gå till höger och typ i den fjärde... Du har ingenting med storyn, ja? Nej. Det är gameplay. Ja, precis. Ja. Det typ det enda man får veta det är när man möter Toad i det första slottet att prinsessan är i annat slott. Om man inte har läst manualmålen till innan så får man veta då att det är en prinsessa man räddar. Okej. Så den har ju typ den har inte någon mycket story så har den ju inte. Nej. Men nej. Man jämför kanske med lite nyare spel, typ som Super Mario 3D World. Mm. Då får man ju reda på lite mer story jämfört. Men Super Mario Bros. Var ett NES-spel, så... Ja, det har man ju de här hindren, har du ju fortfarande... Har du ju där. Ja, precis. Det är det som... förstoppar det, vad man ska säga. Exeringsmedel. Det har ju liksom... De kunde liksom inte få in storyn i spelet samtidigt som man ska... De skulle vilja... Liksom, om vi ska ha haft någon typ gubbe i början som sitter och du ska komma igenom massor med text och de ska snacka om liksom... Mm. Det tar plats. Och då hade de inte sådär jättemycket plats. Mm. Typ. Liksom, Final Fantasy är ett tungt storiespel. Och det är liksom... Mm. Det var ju liksom 4 skivor på PlayStation 1, liksom. Mm. Det är ju... Fanns inte det till NES också? Jo, jag vet inte om det var... Jag tror att det var typ ettan eller... Jo, ettan och tvåan tror jag kom till NES. De vart ju en remix på Super... Nej, vad jag snackade om. De vart en remix och sen så kan man köra dem på Game of Thrones. Ettan och tvåan. Och det är de jag har på Game of Thrones. Ettan och tvåan. Mm. Med PSP. Ja. Mm. Men ja, Super Mario Bros är för det mesta gameplay. Mm. Ja. Personligen tycker jag att... Det tycker ju de flesta plattformsspelen är väl ganska... Med tanke på att de är ju oftast väldigt simpla. Det är ju liksom inga djupa spel. Alltså... Eller? Mm. Alltså det är helt beroende på vilka spel man tittar på. Typ, Man kollar på alla Nintendo-spel. Med tanke på att de flesta av de spelen de gjorde förr i tiden var ju väldigt plattformsbaserade. Ja, men då hade de Sams var väl plattform och Mega Man är ju plattform. Ja. Exakt. Jag tror Mega Man haft lite mer story än vad Mario haft. Ja. Jämförelse. Typ det har varit mer och mer story desto längre in desto mer Mega Man de gjorde. Ja. Och så olika story beroende. Men ja, men det är som jag tror förr var det liksom det var svårt att komplettera. Både i sån här plattformsspel tror jag var svårt att komplettera sig in story. För verkligen att det var. Ja. Jag håller på att tänka på ett typ PC-spel som
Man spelar som typ en skugga som man kan springa över till ställe. Och där berättar Stor... Snacka om... Okej, ja. Fortsätt prata. Jag kommer inte ihåg vad det hette. Jag kommer säkert skriva det i videon. Men... det är ingen text där överhuvudtaget. Det är bara visuellt och gameplay som man... Som storyn berättas genom. Vänta, säg det igen, vad var det du sa? Tack för att du lyssnade. Ja, men... Nej, men... Man spelar som en typ en... Man ser bara typ skuggor av saker. Hela banan är typ svart och man ser bara silhuetter. Och... man kan se hur... storyn berättas genom att saker händer i spelet, typ. Rent, storyn berättas genom gameplay i det spelet. Okej. Okay. Ja. Jag måste ta och lägga ner nu, för jag ska ju till mormor imorgon, ja. Ja, vi kan avsluta där. Ja. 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 Vår första podcasten. Mm. Sen blir det fler. Ja. Kanske vi inte gör så sent. Ja, eller så lång. Ja, precis. Ja, det jag tycker du ska göra, Josef, är att du ska gå igenom allt det här och ska du ta och klippa ur liksom vissa delar och så liksom göra flera små podcasts istället. Förstår? Det kan jag göra. För jag tycker att om... För hur länge har vi spelat... Har du tagit spelet in nu? Du vet för hur lång en podcast brukar vara, va? Ja, men... Det var 1-3 timmar. Det är ingen som orkar lyssna på oss. Nej, i tre det förstår timmar. Jag. Det förstår jag. Jag orkar inte att lyssna på oss själva i 3 timmar. Ja. Ja, men jag kanske... Men klipp mycket. Ja, kanske... Ja. Klipp och så gör du små podcasts av... Liksom. Jag får se hur långt... Det kan bli. Mm. Om det blir över en timme så kommer jag klippa och göra det uppe. Ah, ja. Ja, tack och hej för oss. Vi ses i nästa. Va? Vi har ju redan lagt på. Va? Va? Ja, det har ni lagt på. Nej, men vi slutar prata för länge sedan. För det är en minut sedan. Men vänta, låt Josef göra ett utro, eller vad du vill kalla det. Outro. Ja. Utro. Fick jag en blackout, eller? Vem då? Jag. Men vi är tyst och så låter vi Josef snacka nu då. Visst. Ja, tack och hej för oss. Det här var vår första podcast. Hej då. Hej då. Nu slutar jag spela igen. Ja, ah, gör bra, det. Josef. Nu kan vi börja prata om hans incestfamilj. Ja.